Linus Kronholm kastades rakt in i hetluften efter att ha spelat match med Pantern igår kväll. Du fick naturligtvis lite, ja, du fick varningar på att du kanske skulle spela. Hur har ditt dygn varit? Nej, det har varit intensivt. Först en resa upp i torsdags, Norrköping. Sova över där, skönt varann dag innan. Sen bara ladda inför fredag, hade ingen aning om idag, men bra vinst fredags. Och sen jäkligt roligt att få chansen här också. Alltid lika kul att komma tillbaka till detta gänget. Känner sig verkligen hemma liksom. Så. Känns som du, det har naturligtvis hänt grejer. Du har spelat seniorhockey en hel säsong här. Otroligt utvecklande i sig. Ja, det är alltid roligt att ta nästa steg liksom. Att pröva sig själv och utmana sig själv. Det är väl det som är det viktiga. Du har fått spela väldigt mycket i Pantern också. Alla möjliga spelformer antar jag. Ja, det har varit en hel del istid och det är jäkligt kul att få den tilliten från tränaren och bara köra på liksom. Viktigaste skillnaden seniorhockey och juniorhockey är att du möter större kroppar varje dag, eller? Jag skulle väl säga att det är ett snäpp upp på nästan allting. Det är större spelare, bättre fart, allting är lite mer noggranna, men det är, man får vänja sig och man ska gå utöver det och sen så komma in i matchen liksom. Är det mycket rus man går på när man kommer in så här? Jag menar, det var ju inte allt för länge sedan du spelade 25 minuter i Norrköping och så lägga in dig på ett hotell här i Linköping och så upp och spela idag. Nej, men nej, det är bara kul. Jag tycker det är skitkul att få chansen av oss. Man uppskattar det att få chanser. Liksom. Det är bara att ladda om och göra det bästa man kan av den saken. Så det är bara att köra. Och det gör du verkligen. Vad tycker du om din insats idag? Jag tycker det var jätteroligt att spela. Fick spela mycket i tredje och skitkul. Jag tycker vi börjar lite mindre bra, men sen så följer vi oss i vår gameplan och säger att vi tror på det allihopa. Det märker man att man alla tror på det och sen så är det bara att köra liksom, och det ger utdelning i slutet. Det gör det. Vi har väldigt tålamod trots underläge som inte alls är rättvist tycker jag i alla fall. Och sen så har du plus två i matchen, en assist också. Så det är ju nästan, det är inte din debut, men drömdebut i seriesammanhang i alla fall. Ja, så alltså det är väl alltid kul att få ha en assist och vara lite plus, men det är, man får se det som en bonus. Det är det hårda jobbet som jag tycker är viktigt och det är det som gäller liksom. Du har varit inne och tränat en hel del, så det är liksom inte något nytt för dig på något sätt det här, utan du har varit inne så fort du har fått chansen i princip när du har varit lite längre uppehåll och sådär. Har du fått vara inne och träna med A-laget, det är också viktigt antar jag. Ja, absolut. Det är jätteviktigt att få komma ner och träna med dem och känna på det tempot och all fantastisk hjälp som finns runt om rinken. Jag menar med pucken och Freddy, allt sköts jättebra och tar hand om en jättebra. Så det uppskattar. Och nu är du ju faktiskt en Malmö Redhawks-spelare resten av säsongen eftersom du är tillbakakallad så att säga. Och det antar jag att det känns rätt bra. Det är ju bra driv i det här gänget, två raka segrar. Ja, absolut. Det ska bli skitskoj. Det är bara att köra. Jag tror på det här så det kommer gå bra. Det kommer gå jättebra.